Det här är uppgift 19 på NPH höstterminen 12. Och här ska vi bestämma lite grejer om Sandöbron. Men vi har en funktion som beskriver brospannet. Och den är given här. Hx minus 0,0023x i kvadrat plus 40. Och vi ska, Hx är då höjden över vattnet i meter. X är avståndet längs vattenytan utmed Ångermanälven. Hur högt över vattnet kör bilarna när de passerar brons högsta punkt? Ja, men det är ju 40 meter. Det är ju det här talet, naturligtvis. Detta är ju skärningen med y-axeln för en andragradsfunktion. Men bredden på Ångermanälven, vi ska ju göra det här med GeoGebra. Så jag växlar över här och så slår jag in den här funktionen i GeoGebra. Ska vi se. Så vi har inmatningsfältet här. Man kallar alltid funktionerna för y. Man kan skriva f av x eller g av x eller något liknande också, såklart. Och sen så vill GeoGebra ha punkter som kommer att skilja. Det är lite märkligt, men så är det. Och sen så har vi x i kvadrat plus 40. Då kommer den ju åka iväg uppåt där. Och så trycker jag enter. Och så ser ni att det blir sett som noll där. Men det är bara en fråga om hur många decimaler som noggrannhet jag har. Då går jag till inställningar. Och så väljer jag 5 till exempel istället. Så att vi ser vår funktion så som vi skrev in den. Jag gör så att jag zoomar ut. Nu har jag min vanliga dator så jag har en mus. Och jag scrollar på mushjulet. Men ni scrollar ut. Man kan ju zooma in och ut här också med de verktygen. Det är någonting så. Här har jag funktionen. Och här ser vi ju tydligt att den maximala höjden är 40 på den här funktionen. I B-uppgiften så skulle vi ta reda på avståndet mellan, eller bredden på Ångermanälven, eller hur de nu formulerade. Jo, det var det. Bredden på Ångermanälven. Och det är ju det här avståndet. Det kan vi lätt, ja vi ser ju här att den är ungefär 130 någonting. Men vi använder verktygen i GeoGebra. Vi har ju skärning mellan två objekt. Då väljer vi funktionen och sen väljer jag x-axeln. Och då får jag de här två punkterna och ni ser de är ju symmetriska såklart. Det är ju andragradsfunktioner alltid. Så 132, då skulle det bli 264. Avståndet mellan A och B är 264. Det är 132 ungefär dit och 132 dit. Så då är vi klara med B-uppgiften också. Och det är inte jobbigare än så när vi är färdiga med den här uppgiften. Easy money.